kan berätta att en man har förts till sjukhus med ambulans efter att ha fallit ihop under cykelloppet Vätternrundan. Nu har vi med oss Vätternrundans vd Gunilla Brynell Johansson på telefon. Tack för att du är med oss. Tack. Vad kan du berätta? Vad är det som har hänt? Det var en man som föll ihop och det var utanför Jönköping när man bestämt vid Kaxholmen som detta skedde. Mannen har förts till sjukhus och vi har inga rapporter ännu så länge om hur det har gått vidare, utan nu sker ju sedvanlig alla åtgärder som sjukhuset kan göra för att se till att rädda mannen. Vad tror man har hänt? Det kan jag inte svara på. Det vet jag inte. Utan mannen har fallit ihop och vilken typ av hjärtbesvär eller vad som har hänt, det vet vi inte. Utan nu är det sjukhusets roll att ta hand om mannen. Och våra tankar går givetvis till honom och framförallt till de anhöriga. Så att så fort sjukhuset har något att meddela så kommer de göra det. Och hur fortsätter ni jobba nu? Fortsätter loppet som vanligt? Loppet fortsätter som vanligt och till vår stora glädje kan vi säga att vi har lägre antal inrapporterade olyckor. Vi har haft oerhört goda väderförutsättningar det här loppet. Det var milt i natt, det var inget regn och det var i princip vindstilla. Och jag var själv ute på olika depåer och pratade och träffade människor och det var väldigt mycket positiva tongångar. Så att vädermakten har varit med oss och är med oss idag. Vilket säkerhetsarrangemang har ni kring loppet? Vi lägger ner oerhört mycket resurser och tid på och pengar på att göra loppen så säkra och trygga vi någonsin kan. När det gäller hjärtåkommor eller den typen av tråkiga händelser, då är det ju så att det där händer oavsett var och när vi är i samhället. Så att, men vi har hjärtstartare i samtliga följebilar, vi har läkare och som den traditionella sjukvården, alltså med ambulanser och sånt, fungerar ju givetvis på samma sätt nu och har en högre beredskap också under våra lopp. Mm. Har ni några rekommendationer för vad man ska tänka på innan man deltar i Vätternrundan? Det är ju ändå 30 mil på cykel. Ja, jo, men det har vi. I och med du anmäler dig, man anmäler sig, så skriver man också på att man har koll på sin hälsa och vi använder ett antal mycket information till våra cyklister att det är viktigt att vara i god form för en sån här utmaning. För precis som du säger, det är 30 mil och det kräver ju att man har en god fysisk form. Men när det gäller våra hjärtan så vet vi ju aldrig riktigt med dem. Det kan ju, man kan vara i väldigt, väldigt god fysisk form och ändå drabbas av hjärtproblem. Och hur det har varit i det här fallet vet jag ju inte, givetvis. Och vi hoppas såklart att det går bra för den här personen som föll ihop tidigare i morse. Hur vanligt eller ovanligt skulle du säga att det är med såna här händelser under Vätternrundan? Vi hade en tragisk händelse i söndags när vi hade halvvetern, just att en man föll ihop och trots att det fanns sjukvårdskunniga personer precis bredvid och att det fanns hjärtstartare i följebil och han fördes direkt till sjukhus, så gick inte hans liv att rädda. Detta skedde 2015, hade vi en liknande händelse, då gick livet att rädda på mannen. Då var det också samma sak, att det fanns sjukvårdskunniga, en läkare som kom precis efter, där lyckades man. Så det här, det finns ju säkert så oerhört många olika anledningar till varför man får en hjärtåkomma. Vi är lyckligt förskonade, det händer, men vi är nog lyckligt förskonade. Men i alla sammanhang när många människor träffas och utsätter sig för saker, så vi vet aldrig vad som kan hända med våra hjärtan. Efter de här olyckorna som du ändå berättar om, kommer ni se över säkerhet och hur ni arbetar med sjukvården? När det gäller sjukvården så är det ju precis som vi pratade om, vikten av att man själv har koll på hur man mår innan man ger sig på den här utmaningen. Vi jobbar med det här att se till att vi har hjärtstartare i alla de 100 följebilarna som finns med. Vi ser till också att vi har läkare i organisationen. Men när det gäller att man får ett hjärtstopp eller något sånt, så är det
också vikten av att det finns ambulanser och de delar tillgängliga som i samhället överhuvudtaget. För det här, den här typen av händelser kan ju hända precis vad som. Det kan hända i mitt hem, det kan hända när jag går på gatan, det kan hända när jag cyklar eller det kan hända när jag springer. Så att där är det ju viktigt att vi har en bred kunskap om hjärt- och lungräddning bland oss människor, att det finns hjärtstartare tillgängligt i samhället. Men ni kommer inte ändra då några rutiner, vad jag förstår, efter det här? Vi tittar ständigt över det, men att vi och kan vi lära oss av någon händelse så gör vi det. Men vi tycker att det är väldigt viktigt att det finns, det här med hjärtstartare i följebilarna, det är en del som vi har tagit just för att ha hjärtstartare så nära våra cyklister som möjligt.